Hej och välkommen till del 10 i den här översiktskursen av kyrkohistorien. Idag så ska vi se närmare på reformationen. Reformationen är en del av det vi kallar för renässansen. Renässansen stod ju för framfödandet av en helt ny epok som vi kommer att kalla för den moderna tiden. Den börjar först i slutet av 1600-talet, en bit in på 1700-talet. För den allmänneliga kyrkan så hade medeltiden varit en svår tid. Kyrkan slets inte bara mellan öst och väst, det som skulle bli eller som blev de ortodoxa kyrkorna och den romersk-katolska kyrkan. Utan dessutom var det så i väst att de framväxande nationalstaterna, de vill ju var för sig ha sin egen kyrka, så att säga. I det här klippet så vill jag lyfta fram tre stycken nyckelpersoner. Och jag framhåller gärna att de alla tre är romerska katoliker. För någonting annat fanns inte vid den här tiden. Det var Martin Luther, Ulrik Zwingli och Jean Calvin. Du ska få namnen här lite senare, men vi ska ta dem en person i taget. De levde med andra ord samtidigt, även om de aldrig arbetade tillsammans. Men här har du ett kopparstick som visar Luther och Zwingli. De möttes faktiskt vid några tillfällen och diskuterade teologi. De hade ju samma mål, nämligen en reformation utav den katolska kyrkan, men de skilde sig åt i det teologiska tänkandet och särskilt var det en fråga om nattvarden. Vi får återkomma till de där skiljaktigheterna eller likheterna, hur vi ska se på till exempel nattvarden när vi kommer till dogmatikkursen. Martin Luther, han var munk men också professor i teologi. Och han gjorde en upptäckt som fick en enorm betydelse. Han upptäckte nämligen att Gud är nådig mot oss människor genom Jesus Kristus. Medeltiden hade, som jag sa, varit en svår tid, en brytningstid. Och sökandet efter nåd, en nådig Gud, det stod högt på önskelistan. Innan Luther upptäckte att Gud var nådig genom Jesus Kristus, så hade han mest betraktat Gud som sträng och rättvis och krävande. Vilket i och för sig inte är fel. Men han hade ju inte tagit emot den kärlek som Gud ger genom Jesus Kristus. Och när täckelset drogs undan för honom så skriver han själv på ett ställe att då var det som om jag föddes på nytt. Och det var väl det som hände, förmodar jag. Hela Bibeln kom då i ett nytt ljus. Och eftersom Luther undervisade på universiteten och eftersom boktryckarkonsten just hade blivit tillgänglig för allmänheten så kunde han sprida sin upptäckt. Och den här upptäckten var en starkt bidragande orsak till en verklig rörelse, till reformationsrörelsen. Men institutionen kyrkan var naturligtvis emot både Luther och hans upptäckt. Den förklarade Luther för villolärare. Han fick inte komma till nattvarden och det fanns ett pris på hans huvud. Och alla som följde honom stämplade kyrkan som protestanter eftersom de protesterade. De var nejsägare och det var ytterst negativt. Den andra personen här är Zwingli. Han var liksom Luther prästvigd, men han var också borgmästare i Zürich och upphovsman till en mer fristående rörelse än den som Luther blev upphovsman till. I många avseenden så var Zwingli påverkad av den tidens humanism och han var mer protestant i den meningen än vad Luther var. Zwingli betonade kyrkans frihet från staten och verkade till och med för att kyrkan skulle vara herren över staten. Luther upptäckte att Gud kommer till alla människor genom Jesus Kristus. Zwingli, han var mer av den uppfattningen att Gud kommer direkt till alla individer.
Och då blev ju den stora frågan varför inte alla blev kristna. Och Zwingli tänkte att Gud bestämde vilka som skulle bli Guds barn och vilka som inte skulle bli Guds barn. Det kallas för predestinationsläran och det får vi också ta upp när vi kommer till dogmatiken. Zwingli han dog ganska tidigt och hade inte hunnit etablera sin rörelse. Han hade dessutom kommit i konflikt med andra delar av rörelsen i sin egen stad och sin egen omgivning. Han hade kommit i konflikt med dem som inte ville bära fram sina barn till dopet. Inte därför att de var emot barndop utan därför att de var emot kyrkan och kyrkans avfallna prästerskap. Och det där blev början på en väldig rörelse som kallas för baptismen. Och jag ska säga något mer om baptismen i nästa klipp. Zwingli dog som sagt tidigt. Han blev aldrig 50 år gammal. Men han efterträddes av en tredje reformator som heter Jean Calvin. Också han var en mycket lärd man. Han var född i Frankrike. Han började läsa till präst i Paris. Han läste Luthers skrifter och kom på det sättet att allt mer fjärma sig ifrån senmedeltidens kyrka. Hans pappa tyckte inte om de här studierna som Jean höll på med utan fick honom att läsa juridik. Men bara då med den verkan att han var både teolog och jurist. Och det visade sig när han skrev sin stora dogmatik och när han la grunden för den kalvinistiska läran. Alltså den teologi och den rörelse som Zwingli hade påbörjat och som sen kom att kallas för den reformerta rörelsen. Så vi har här nu den lutherska rörelsen och den reformerta rörelsen. Calvin är den mest betydande 1500-tals reformatorn vid sidan om Martin Luther. Calvins tankar utgör grunden i protestantiska rörelser i Schweiz, Frankrike, södra Tyskland, Holland, Skottland och även i England och USA fick Calvin långt större utrymme eller större framgång än vad Luther fick. Calvinismen kom i stor utsträckning till USA genom invandring från de här nämnda länderna. Men då är vi inne på 1700-1800-talet så det får vi återkomma till. Men vi ska inte glömma att den här tiden, den här expansiva tiden, det var också den tid då romersk-katolska kyrkan växte så att det knakade. Upptäcktsresande som Kristoffer Columbus som levde 1451 till 1502. Han försökte med båt ta sig från Spanien västerut mot Indien. Men kom ju 1492 till Amerika. Upptäckte Amerika. Och efter honom så börjar då den europeiska koloniseringen av Amerika. Och den här koloniseringen, den gick hand i hand med den kristna missionen. Och de första kristna i Amerika, i södra Nordamerika, de var franciskaner, dominikaner och jesuiter. Det var alltså de som tog evangeliet till Amerika. Jag tror jag ska sluta det här klippet med att än en gång stryka under hur omvälvande de här tiderna var. Kanske blir det särskilt tydligt om jag påminner om att hela vår världsbild gjordes om. I Polen så fanns det en man vid namn Nicolaus Copernicus. Han levde 1473 till 1543. Och han hävdade att solen inte alls går upp eller ner, utan den står helt still. Det är jorden som går runt solen. Och så förändras hela vår världsbild. Det här upptäckten kan ha skett snabbt, men genombrottet för upptäckten tog lång tid. Upptäckten stred ju både mot kyrkans undervisning och mot universitetens undervisning.
Men det blev så småningom allt mer uppenbart att Copernicus hade rätt. Och en annan känd matematiker, fysiker och astronom som hette Johannes Kepler levde 1571 och en bit in på 1600-talet, 1630. Han kunde slutligen överbevisa de lärda och vår världsbild förändrades med allt vad det innebar. Ja, det var allt för den här gången. Tack för att du tittade och välkommen igen till nästa klipp.